Och så och jag blev kontakt att köpte fälla. Har det varit flyger om boja. Ja, det är inte men det är primärt Chevrolet som blir min eja till det är grund av. Sean till att Olle och Elias är så jag har snäckt gå tänka om det men jag att Olle är så det är likar som jag känner så det är Chevrolet som jag siktar primärt. Hur ska så lösa till störna att skifta högsätten ut vi Sverige? Det är ja mest lätt med det störst som är att se att flytta ut hemifrån och som du säger skifta högsätten ut vi ja, Göteborg Arena kostnader det eller på Arena. Men det är det största jag alltid gått fett som är att ta det för att skifta sådana högsätten ut vi en större arena så ja. Nu är det yngsta med vår i hopp någon hur har tillgång till värde så sista vikna. Nu är nästa yngst Olle Inge men i TV point alltså tar jag väl mot mer och röna sig min till som är att kulturer och regler alltså så det var gott. Hur ska så lösa stövn här i Berlin eller omstövna? Omstövna är ju ja det allra bästa. Jag hade med det ju det är helt fantastiskt att vi släpper plats för det. Vi omstövna är helt goda hotell allt vi bygger och allt är gott. Hur så satt du på första uppgåvan så är det morgon? Slovenien är som första uppgåvan och den uppgåvan som vi då fyra kan bäst på. Tidigare och första där. Och det var ringa dyster men vi får att den bygden vi tar om vi får alla köra så kunde vi väl bjuda Slovenien. Tack för det.